Hej och välkomna. Här står jag med Bengt Salin, arbetsmiljöingenjör, mångårig utbildad inom byggarbetsmiljö och konsult med flera tunga KMA-uppdrag i bagaget. Vid sidan av allt det här så är du också den ämnesexpert som är knuten till Brandify Learnings baskurser, vilket är superroligt. Och jag passar på nu idag att få några ord med dig, för vi genomför ju det som vi kallar inspelningsdagar, men som egentligen är mer utvecklingsdagar. För vi jobbar kontinuerligt med utbildningen och en utbildning behöver ju alltid utvecklas. Mm. Så med det här sagt, kan inte du Bengt berätta lite vad vi har jobbat med den här gången? Ja, vi har gjort några större saker. Dels har vi utvecklat nya avsnitt som är kopplat till den här nya AFSEN 2020:1 om just arbetsplatsens utformning. Det påverkar bas P och bas U. Nya teorier och nya frågeställningar. Vi har även utökat övningsbanken för att just kunna erbjuda stöd i det här med att utveckla arbetsmiljöplanen till bli en projektspecifik plan. Och det viktiga för att säkerställa att arbetsmiljöplanen lever dels mellan bas U och bas P, men även vidare i genomförandet av bygg- och anläggningsprojektet. Vi delar ju gärna med oss av olika exempel på de här risklistorna, bas P-risklista, bas U-risklista och överlämnande av risker mellan bas P och bas U. Och det är det som används vid utarbetande av till exempel nya arbetsberedningar. Tidigare frågestruktur har vi också jobbat om och utvecklat en del. Du har ju stor erfarenhet av baskurser. Du har ju hållit många baskurser under många år och bra koll på marknaden. Vad tycker du känns bäst i ditt engagemang att utveckla den här kursen med Blendify Learning? En viktig sak när jag valde att samarbeta med Blendify Learning var att vi skulle göra en kurs som verkligen ger förutsättningar att kunna verka i rollen. Utbudet av baskurser är ju idag stort. Men många är relativt orienterande och vi ville med den här kursen verkligen etablera teoretiska förutsättningar för att kunna verka i rollen som bas P och bas U. Vi har ju också lagt in många exempel som du kan använda praktiskt i ditt kommande vardag som bas P och bas U. Det tycker jag vi lyckas med och det är det som vi fortsätter att utveckla kursen emot. Tack Bengt. Trevliga dagar med dig. Superändamålsenlig klädsel också. Det är så vi jobbar. Tack. Hej då.